inte. Eller ja, 10 sekunder tror jag att det är något sånt där. Så. Men ja, det gick igång nu. Perfekt. Jag hoppas att folket kommer in och tittar och lyssnar och laddar. En och en halv timme till avspark. Så ska jag säga också. Ja, men då är vi igång då. Fan vad kul. Fan vad kul med allsvenskan alltså. Verkligen. Och där, kolla vem som är först. Det är Mårtsen himself. Mårtsen dyker upp. Han dyker upp. Han är så otroligt snabb alltså. Taggad. Det är kul att se Mårtsen. Han är stugans geni är han. Vad håller Mårtsen på för lag egentligen? Vet vi det? Och håller han på någon lag överhuvudtaget? Ja. Mårtsen vet vi vad han håller på. Det kommer du inte gilla alltså. Jaha, är han sån där? Ja. Han bor där till och med, vet du. För fan alltså. Mårtsen, vet du. Han är riktig ÖFK-are. Just det. Så var det. Ja, visst. Jag reagerade. Det var, tyckte jag var fantastiskt kul igår när man kollade på eftersnacket. Nu ska vi se. Nej, det var halvtidssnacket mellan Bayern och... Ja, eller om det var hur som helst. Det var i alla fall Ishizaki som stod och pratade om om matchen med Göteborg och Elfsborg. Då sa han att att möta Elfsborg hemma är ju Göteborgs största match för säsongen. Då så tänkte jag så här, nej. Jag kan tänka mig ungefär minst 4 matcher som är minst lika stora eller större. För boråsarna menar du? Nej, för Göteborg. Att liksom det här lilla västkustderbyt vara liksom nej, det största. Det håller jag med om, precis. Det är klart att det finns en viss prestige i den matchen. Absolut. Men liksom matchen AIK mot Göteborg har ju alltid varit en större match. Jag tror att Malmö är en större match. Jag tror kanske att till och med Djurgården eller Bayern är en större match också. För dem. Ja. Göteborg Gnaget är ju en sån. Ja, det är en jättematch. Ja, väl, utöver derbyna så är väl det den största matchen vi har i. Men det är klart, tittar man på de två lagens senaste alltså år, så är det klart att det blir kanske den största matchen av de här botten-mittenlagen om man. Ja, så kan det ju vara. För det är ju så att status Göteborg, de har ju haft problem de här 3 åren som har. Verkligen. Alltså, det har ju varit kris och samtidigt har Elfsborg med tappat väldigt mycket. Ja. Och det är klart att man inte kan leva på någon slags gamla meriter att man har varit ett storlag liksom. Det... Nej, jag tyckte att det var kul snack och det tyder väl mycket på att han kommer ihåg hur det var när han själv var i Elfsborg och tyckte att det var en kanske, det var väl den största matchen för Elfsborg på säsongen att få möta Göteborg borta, antar jag. Men... Ja, nej, det var en... Ja, fint gubbar, ni är inne allihopa. Fan, verkligen. Vad fint. Ja, det är kärlek, sorokungen. Giganten ska leverera. Jag tänkte så här, jag tänkte snurra ett varv, Syre, för att bara visa stoltheten här. Verkligen. När gubbarna börjat komma in. Spärra upp ögonen här. Ja, jag måste visa den, jag måste visa gigantens... Ni ser gubbar, va? Ni ser det fina, vackra numret där. Giganten... Ni ser va, det är kärlek alltså. Och det här vet du, det kommer hända grejer alltså. Giganten, han tog på sig fotbollsskorna. Alltså de satt så jäkla fint idag, Syre. Är det så? Jag drog på dem. Fan, det var som gamla fina dagar. Jag hade kunnat gå rakt ut från omklädningsrummet, ut på plan och sätta bollarna i krysset. Det var en riktigt fin känsla alltså. Ja, nu kommer Novadinho in och håna mig direkt här för mitt val av fantasykapten. Jag valde Paulinho som kapten. Han tog både gult kort och missade straff. Så jag fick dubbla minuspoäng på honom den här omgången. Det var inte så bra. Vad menas med smidjebacken? Vad är det för något? Jag vet inte. Ingen aning faktiskt. Däremot, jag håller med Soro. Europatipset där, det var slarvigt alltså. Ett kryss på Göteborg-Elfsborg så här med facit på hand. Hade jag kollat startelvan lite noggrannare så tyckte jag att det såg tunt ut i Göteborg alltså. Och med det sagt med det skulle man kanske haft hel i alla fall. Jag spelade ju Göteborg före matchen faktiskt. Och efter 10 minuter tänkte jag varför spelade jag inte mer. Men sen var Elfsborg bra. Johan Larsson var... väldigt, väldigt bra. Och ja, det är möjligt att det är en match. Det går inte att säga så jättemycket. Nej. Men det är möjligt att det kanske kommer att öka lite. Och att de faktiskt kommer igång på något sätt. Jag vet inte.
Men det fina är att det är igång. Ja, verkligen. Och nej, det är svinkul. Länka, skriver Chikola. Jag vet inte vad du menar, men om det är fantasyn så har du den där, hoppas jag. Titta, där kom den. Skulle varit i Spanien, Sverige idag. Just det. Nästan samma sak. Ja. Nästan samma. Jo, men på ett sätt det är så sjukt, för att allsvenskan är ju väldigt lågt rankad och ändå så njuter vi när såna här matcher är nu här. Vi har 3 matcher framför oss. Ja. 19-0. Det är ändå kärlek i de här rundorna med allsvenskan. Ja. Nej, jag tycker att det är svinkul. Och Ballon d'Or till Haksabanovic. Ja. Det är intressant det där, för att så här, just hur fotbollsspelare fungerar vid kontraktskrivning och på samma sätt som folk, nu säger jag inte att det var så i Haksabanovic fall, men man kan se på många spelare att det brukar vara tydligt att i slutet på ett kontrakt så spelar de väldigt, väldigt bra. För att de vet att de måste skriva ett nytt kontrakt, antingen ska de gå utomlands eller så ska de skriva nytt med klubben, och då spelar de väldigt, väldigt bra. Och sen precis när man har skrivit på ett kontrakt, då är man ofta väldigt bra ett par, tre matcher innan man kanske kommer tillbaka i det. Nu tror jag inte att Haksabanovic är en sån gubbe, men att han skulle gå lite på rush igår, det kändes inte som någon chock direkt. Nej, precis. Och ännu och ytterligare då ett år äldre. Verkligen. Jag tror att IFK vet vad de gör här, alltså, som köper loss honom. Ja, vi ska ta hela nyförvärvssnacket här lite senare. Mm. För att det har kommit några nyförvärv och det är väldigt... jag är förvånad över många saker. Men jag tycker nästan att vi går väl direkt in på... Vi tar omgång för omgång då, tänker jag. Och precis. Börjar med den här omgången. Premiären, 12-0-0, Djurgården spelade borta mot Sirius och... 2-0 blev det till Djurgården och det är väl inte särskilt talande för den här matchbilden, kan man inte säga. Utan första 45 minuterna så tror jag att de hade 9-2 i avslut, Sirius, och Djurgården fick ju i princip första 30 minuterna. Jag tror att vi hade bollen första 3 minuterna och sen fick vi inte nudda boll eller gå över halva plan första 30. Och Sirius kunde mycket väl ha haft 2-0 i halvtid. Men vi fick tillbaka en Erik Berg som tog över fanan direkt från Marcus Danielsson och gick upp och knoppade in en frispark, och sen var det klart, höll jag på att säga. Så att, nej, det var ingen höjda match. Jag vet inte hur mycket du såg, Sagge. Jag har läst mycket om matcherna så här efterhand. Jag små skumtittade. Jag hade inte tid att kolla så mycket igår på matcherna. Nej. Men jag har läst mycket, och det jag förstod då utav Sirius Djurgården var att Djurgården gjorde ingen särskilt bra match, men lyckas ändå som svenska mästare liksom. Det ser ändå snyggt ut, 0-2. De börjar på bortaplan. Och hämta 3 pinnar utan insläppta mål. Jag tycker det tyder på styrka ändå på något sätt när det inte stämmer i spelet. För det är så här, jag läste innan allsvenskan började att det är jäkligt viktigt de här första 5-6 omgångarna. Verkligen. De poängen man har med sig där, är man effektiv där, då är man med hela vägen liksom, topp 3. Ja, förlorar man 3-4 matcher här i början, då är man ju borta snabbt liksom. Ja, visst. Och med det sagt menar jag då att Sirius kommer ta sina poäng hemma. Ja. De kommer att växa, tror jag. Jag tror inte att det är så dåligt lag Sirius. Kaffe Allo, 3 månader, välkommen. Det är intressant det där, för att vi pratade om... jag lyssnade lite på Studio Allsvenskan och de tog upp det, någonting som jag tänkte på också. Att Sirius, på det sättet de spelade, de saknar ju lite skärpa i slutet, så är det ju. De skulle ha gjort fler mål, de skulle ha gjort mål överhuvudtaget. Man brukar prata om sista tredjedelen, men jag tycker att de var bra sista tredjedelen. Sista åttondelen som inte funkar, det är just det att de så fort det kom nära mål så funkade det inte. Sen hade de lite otur, det studsade lite snett och så vidare. Men det är också lättare att spela den typen av fotboll som de spelade igår nu, i början på säsongen, innan man liksom... Skulle det vara så att det här inte funkar och man kämpar för kontrakt mot slutet, då kanske man måste bli lite mer naiv och bli lite tråkigare, så att säga. Så det är frågan hur länge det håller i sig och om de liksom kan hålla uppe det här och faktiskt ta sina poäng. För att gör de det, då kan det bli liksom lite tillbaka till det gamla Sirius.
som man har sett. Och få en gubbe som Vecchia var hel säsongen ut i alla fall, för att hans kontrakt går ut och han kommer nog inte att förlänga, utan han kommer nog, är han kvar säsongen ut och fortsätter att vara skadefri, då kommer han gå till en toppklubb i Allsvenskan skulle jag tro. Han fick beröm, fick han. Ja, han var jätteduktig igår. Och jag hörde också att han har ju varit i princip skadad från det jag var 15 till det att han var 25. I princip konstant i 10 års tid. Ja, precis. Han har haft mycket otur. Han hoppade, gjorde 11 inhopp förra året eller något sånt där. Och nu startar han och spelade 70 minuter. Och Rydström sa i intervjun efteråt att han hade nog kunnat spela lite längre. Men vi har inte så det jättebred trupp, så att vi måste vila lite spelare och sådär. Så att, nej, det är verkligen en det var bra, en bra premiär för Sirius rent spelmässigt. Sen att det studsade rätt för Djurgården, det är väl som det är, så att säga. Men det som är kul och glädjande är ju ändå det här bytet som man gör i Djurgården och sätter in den här 0-0-an, Oscar Pettersson. Som 12 minuter senare får göra sitt första allsvenska mål. Ja, världens lättaste mål ungefär. Men ja, det behövs. Det är sånt som behövs. Ja, men det är kul när de här unga får chansen att ta för sig liksom. Ja, och han har varit väldigt sådär att han var ganska långt ifrån det här i januari när Djurgården var i Sydafrika på läger. Men har tagit jättekliv sedan dess, sägs det. Och verkligen är med och konkurrerar om att liksom få speltid och hade nog fått speltid en vanlig säsong också, där det inte är så att man har 5 byten. Utan jag tror att han kommer kunna bli nyttig. Med det sagt så märkte man första liksom, fram till dess att Kujovic blev utbytt, hur mycket man saknade Buya Toray. I det spelet att man kan lyfta upp, man kan alltid lyfta upp det på Kujovic också, han kan nickskarva och sådär, men går inte den nickskarven rätt, då blir det inte så mycket. Och han är ju inte en gubbe som liksom plockar ner bollen på bröstet och sen springer från 4 gubbar. Utan han kanske tar ner bollen och låter laget komma upp. Men med Buya så är man livrädd jämt som försvarare. Men sen ser man ju även en grej som jag tycker är intressant och vi pratade om förra gången. Både Astrid och Kujovic blir alltså utbytta tillsammans i 60:e minuten. Ja. Det är helt enkelt så att de är inte där än riktigt. Alltså grejen att, jo, det handlade ju inte om att de var trötta, utan de var för, de hade inte kommit in i matchen överhuvudtaget. Jag tror att våra 3 inne i mittfältare, alltså jag vet inte om de rörde bollen mer än 20 gånger på hela matchen. Alltså inte Ulvestad och Karlström första 25 minuterna, någonting liksom. De fick ingenting att jobba med, och samma sak med Astrid också. Han tog ett skott utifrån som målvakten halvt höll på att fumla in, men annars hade han liksom, det här var ingen match där Astrid skulle liksom uttrycka sig eller visa sig på förhand där i det, men som matchen utvecklade sig så blev det absolut inte så. Och lite samma sak, Kujovic fick ju ingenting att jobba med heller, utan han sprang och det hände inte så mycket, utan det blev ett jättelyft när vi fick in Harris som gjorde ett jättebra inhopp tycker jag. Man vet alltid vad man får ut av Harris. Han går in och köttar och han lägger liksom inga fingrar emellan, utan han kör på och han visar alltid engagemang på ett sätt som man kanske önskar att alla gjorde jämt. De är inte bra med det sagt så liksom svenska mästarna börjar med att hålla nollan, 3 pinnar, premiären överstökad, alltså det exakt, det brukar vara talande. Häftigt, även häftigt med Berg får man säga ändå, alltså att han visar att han är liksom fortfarande, det var höjdpunkten för matchen ska jag berätta, att det är liksom, vi har ju en sån här Djurgårdstråd på WhatsApp där vi skriver fram och tillbaka, och det visar så jävla tydligt vilken nivå han är på när han kommer in och inte har spelat match på 1 år och är bäst på plan. Och det är inga konstigheter. Han är där överallt, han är med och täcker skott. Den enda gången i första halvlek i princip som vi hade någonting, liksom någon form av kontring eller någon form av snabb aktion framåt, det var när han helt plötsligt tog bollen som mittback och rushade upp och sen låg strax utanför deras straffområde. Liksom. Så att han kommer bli, om han får vara skadefri, då är tappet av Marcus Danielsson i princip ingenting. Men det är ju så att han kommer ju inte vara skadefri. Så enkelt är det ju. Eller han kommer framförallt inte kunna spela alla 30 matcher i Allsvenskan. Nej, sen har vi Europa på det också, så kommer det vara. Men tyckte Chile såg lovande ut. Ja,
Jag tyckte att han såg jävligt vilsen ut i första halvlek, måste jag säga. Han har uppenbarligen haft lite svårt att lära sig att spela försvarsspel, tyvärr. Och Kim och Toll har ju varit ganska... De är ganska hårda med sådana gubbar som inte tar ansvar över hela banan på samma sätt. Och samtidigt så lät de ju... De flyttade upp honom på topp ett tag och det blev lite mer intressant, för han behövde inte bry sig så mycket om försvaret då. Han har kvalitet, han är en sån gubbe som skulle kunna blixtra till och bli såld efter säsongen för 40 miljoner. Det skulle kunna hända. Men det skulle också kunna vara en sån gubbe som det aldrig riktigt släpper för. Det är svårt att veta. Men ja, Djurgården är glada för tre inspelade poäng, 2-0 och inga skador. Liksom. Det är väl så man får se det. Ja, lite så. Och vi studsar väl vidare då. Och tar oss till Göteborgs västkust. Derbyt mellan Göteborg Östkust och derby, ja. Exakt, El Vestico som de kallar det så fint. Och ja, jag var ju ganska övertygad om att Göteborg skulle vinna det här. Men Elfsborg och Per Frick vill annat, kan man säga. Precis. Nej, men kort så, det här var väl en premiär som egentligen inte levde upp riktigt till... Nu är det ju ingen publik då, så att... Men man hoppas ju, jag hade hoppats mer på Göteborg, och den hypen det har varit kring Göteborg börjar med en hemmaförlust. Och en hemmaförlust som inte de har förlorat sedan 2003, tror jag. Nej, något sånt, väldigt länge sedan. Och det här, nu hade jag ju liksom, ja, det var först när jag såg startelvan som jag inte var bekväm längre med Göteborg, för jag tycker att det såg, alltså med allsvenska mått liksom, det var tunt alltså. Flera av de här, nu blev ju Bjärsmyr klar då, men nu tycker inte jag att han är en särskild klassback, men det är klart, i en tunn backlinje så behövs ju han ändå. Och även då Sana började av olika skäl på bänken, och sen stjärnan Johansson då inte med fortfarande, så att 2-3 sådana in i laget och ut med 2-3, det gör ju enorm skillnad alltså. Ja, verkligen. Samtidigt som Tellin och detta Elfsborg, jag gick igenom lite matchen och då, jag tycker det är intressant, både mittbacksparet här, finnen Väisänen och den här Okumo. Jäkla intressanta mittbackar alltså, de håller nollan och sen har byggt vidare, och framförallt Larsson då, så det verkar ju vara Strand och Larsson som ytterbackar. Jag undrar om man har underskattat Elfsborg lite grann alltså. Jag börjar också, alltså, så här, det, grejen är att det har ju blivit så har man ju känt i liksom, ja, 4 år att de borde ha spelat, de borde prestera bättre med de spelare de har och bla bla bla, men nu känns det som att de, av det man såg igår i alla fall, det är ju liksom svårt att dra tidiga växlar på det, men det såg mycket bättre ut än vad jag trodde. Johan Larsson var jättebra direkt från start, Simon Olsson var bra, Simon Strand var bra, Per Frick framförallt, det kändes som en gubbe som liksom, han kommer aldrig, jag vet inte, det kommer aldrig bli så mycket mer än det har blivit, tänkte jag. Och det tror kanske inte jag att det kommer bli heller så. Men som han såg ut igår så känns det som en gubbe som kan göra 12 mål en säsong i Elfsborg utan problem. Och, ja, man har ju väntat på att Frick ska få det här genombrottet. Ja, lite så. Och nej, jag tyckte verkligen att han var bra. Och helt enkelt så kändes Göteborg lite... Jag vet inte, det var lite, de kändes lite kalla. Sen fick de liksom en skada på... Kallisir, ja, och Erling Mark tog ett idiotiskt rött kort. Just det, han saknas ju med liksom, de saknar verkligen nyckelspelare. Alltså Karashivili saknas ju också, Sana Johansson. Alltså det är ju oerhört viktiga spelare alltså. Ja. Och nej, jag vet inte, det är liksom det är lite så här, jag ska inte säga att det är talande för liksom Göteborg det Erling Mark gör i slutet, men det är, på något sätt så visar det ju en liksom brist på lagmoral och en brist på liksom
Ja, det är bara jävligt puckat det han gör. För er som inte har sett det så han får frisparken mot sig och Ndione ligger på backen. Och istället för att kliva över honom så går han på honom och kliver honom i ryggen. Ja, liksom. Men det är hjärtsläpp alltså. Ja. Det är frustration och... Ja, och samtidigt är det så konstigt. För det är ingen, liksom. Ja, exakt. Det är ingen spark utan det är liksom sådär att han... Och att han sätter inte ner foten hårt eller någonting utan det är liksom... Det är något jättekonstigt mellanting till någonting, men det är ju givet rött kort, såklart. Men det är också så här, man märker ju liksom att det är många yngre förmågor som plockas in i allsvenskan och klubbarna vill att de ska få genombrott. Men att de inte är riktigt där, och jag tror det är Erlingmark, han går in på sitt tredje år tror jag i A-truppen. Ja, det är väl något sånt va? Och fortfarande undrar man... Är han tillräckligt bra för att vara en ordinarie stjärna, alltså en ordinarie spelare i ett IFK Göteborg om de har ambitioner liksom? För att det är ju så att satsar de på en ung spelare, då är det ju så att man kan inte, när man väl har bestämt sig, då kan man inte heller kasta ut denna unga spelaren, utan deras förhoppningar är ju att man ska kunna kränga honom till en klubb liksom. Om det inte alltid, om han inte levererar de klubben har för stora ambitioner. Och där, jag menar, Erlingmark för mig just nu, jag vet inte, han har ju glimtat till och gjort en del bra insatser, men jag vill ju tycka att jag börjar med ett rött kort som han gör, det kan ju inte vara bra för hans... Nej, verkligen. Och vi får väl se hur länge han blir avstängd för att någonting... Det är inget dubbelt gult, utan det här var ju ett rött direkt och det kommer ju bli någonting. Bufflos skriver här att jag... fullkomligt sågat Thelin, och det står jag fast vid att jag har gjort. Jag tycker inte att han har lyckats överhuvudtaget i Elfsborg. Det är möjligt att han gör det i år, men jag tycker att de skulle ha gjort sig av med honom förut. Men de har väl inte haft någon pengar, så det har inte blivit... Det har inte varit så lätt. Men om Elfsborg fortsätter att spela som de gör nu, då kommer de ligga högre upp i tabellen än vad jag trodde. Men som sagt, det är en omgång. Det kommer hända mycket. Det är många matcher, folk blir skadade, avstängningar. Det finns många saker som kan gå snett för alla lag såklart. Men nej, Elfsborg var en positiv överraskning och Göteborg var väl inte det, helt enkelt. Tycker jag. Nu ska vi se, försöker läsa lite i chatten här samtidigt som vi pratar. Man ska alltid följa sin magkänsla i fantasyn. Ja. Eller så ska man inte det, höll jag på att säga. Det gick så där för mig. Men vi gör väl så att vi hoppar vidare till Sagges huvudmatch. Jaha. Norrköping-Kalmar. Ja, det är fint alltså. Det är fint. En lugn walk in the park på Östgötaporten. Ja, men det är lite kul alltså. Jag tyckte att vi hade ju våran genomgång förra veckan och utifrån det så blev det mesta väldigt rätt med Totte Nyman som fick göra ett premiär, fick avgöra matchen och göra 2-1 i 57. Och framförallt den jag håller riktigt högt då, Simon Tern, som alltså ligger bakom båda målen med assist. Det visar att de är redo helt enkelt direkt här i Allsvenskan och nyckelspelarna visar form direkt då. Inkluderar även Haksabanovic här då som skrev på ett nytt kontrakt. Och det som är ännu roligare är ju att han, den unga talangen 02an Isak Abdulrazak, får komma in i 73 och göra allsvensk debut. Det är häftigt att Jens Gustafsson sätter in en sån gubbe i premiären. Verkligen. Så att och sen våran Kalmars trotjänare Romarinho fick göra ett innan Totte sänkte dem. Tycker väl så här lite grann att om man pratar förväntningar så blir jag lite så här frågande. Vad kommer Kalmar uträtta i år liksom? Alltså, det känns som att de har byggt vidare på en del från förra året. Även om Nanne har tagit över så jag är lite bekymrad är jag alltså över Kalmar. Alltså, vart de står liksom ungefär. Jag vet inte vilka förväntningar man ska ha på dem. Men jag tror inte att man ska liksom lyfta Kalmar för högt på tabellen. Nej, och jag vet inte. Kalmar är väl... Det känns ju som att Kalmar under Nanne alltid kommer vara Kalmar under Nanne på något sätt. Och de kommer väl bli där någonstans. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag tippar om. Men de blir väl 9 eller 10 eller någonstans där känns det som.
Men nej, det är imponerande av Norrköping ändå. Och ja, imponerande ska man väl inte säga när de vinner mot Kalmar hemma. Men det är ändå, det är bra. En bra start för Norrköping. Och, ja, absolut. Det är ju ändå de här... alltså man brukar ju säga att de som är med i toppen, det är ju inte matcherna bara mot varandra, utan det är ju att plocka tre pinnar mot de här 5-6 sämre lagen i Allsvenskan. Alltså, exakt. Det blir mycket poäng. Så att de här matcherna är viktigare än vad man tror. Alltså. Mm. Det är de absolut. Och framförallt, det blir ju intressant just det här med det tajta spelschemat på många sätt. Att vi har ju pratat mycket om det när vi spelar poker, att vi pratar om självförtroende och sånt där. Men det är ju ännu viktigare i fotboll såklart. Och man pratar om lag som kommer in i rush och lag som är i harmoni. Och nu är det ett passande landslagsuppehåll för något lag som får träna på någonting i 2 veckor. Nu har vi liksom fotboll, det är matcher på onsdag igen för de här lagen som redan börjat spela. Ja, onsdag och sen helgen igen. Det bara smäller nu vecka exakt. In, vecka ut. Liksom. Och det är verkligen sådär att hamna i en rush och tajma in att få möta lag som kanske har gått lite knackare eller sådär. Så att det kommer bli intressant. Det blir en kul match här till nästa helg. Då är det Djurgården, eller Norrköping-Djurgården, va? På söndag, ja, tror jag. Häftigt. Riktigt häftigt. Ja, så att det kommer bli... nej, det blir kul matcher framöver och jag vet inte om vi har något mer att säga om den här matchen. Vi ska gå igenom alla nyförvärv sen som har kommit också så att ni vet det. Och sen ska vi ge lite speltips och prata lite om händelser som har hänt här i veckan. Men vi gör så att vi går vidare till Tele2 Arena och Bajen städar väl av Östersund får man ändå säga. Ja, här tycker jag ju också att vi har förra veckan i genomgången en ganska klar bild om vart vi tror att vi har Östersund. Alltså, de kan gå ut och göra så bra matcher som möjligt i 90 minuter, men har varken kvaliteten eller... det är som jag säger, alltså, jag undrar alltså hur illa det kommer gå om vi nu ser den sportsliga biten bara. Mm. Kommer de vara sämre än Varberg resultatmässigt? Jag börjar tro liksom att det kanske är så att krisen nu kom, första förlusten, 3-4 matcher och inga poäng, och det börjar skaka ordentligt alltså. Ja, det är ju lite, alltså grejen är att jag tycker ju att laget i sig inte är så dåligt som jag har tippat om nödvändigtvis, men det är ju just det här att det är så mycket kring Östersund som kommer att påverka det sportsliga. Att folk som inte vet om de kommer ha någonstans att jobba eller spela nästa år, och det blir snack i truppen, och det ska bytas in någon gubbe i laget som är son till någon som har skickat in massa pengar, och Kindlunds son ska vara med i truppen, och det blir mycket snack. Det kommer vara mycket liksom osämja och stök i laget, och det vet man hur mycket det kan påverka. Så att jag står fast vid att jag tror att Östersund kommer få det jävligt kämpigt i år. Och samtidigt så är det ju ändå intressant att Tankovic går ut och gör 2. Eller intressant, ja, en duktig spelare. Men det är verkligen... det blir också intressant, för nu är det ju så pass... hans kontrakt går ut här om 1,5 månad. Och vi får väl se vad som händer. Jag tror att det där kommer vara väldigt, väldigt viktigt. Kindberg, du har rätt, Zorro. Och jag tror att för man märker hur tydligt just Tankovic och Kakaniklic, hur de har... De gör lite som de vill, de två tillsammans. Och jag tror att en gubbe som Paulinho är nog... Han kommer nog inte göra riktigt lika många mål i år som man tror, i min gissning sådär på rak arm. För att jag tror att han... jag vet inte. Det känns som att Tankovic och Kakaniklic sköter mycket av det själva. Sen kommer han få chanser också, såklart. Men, sen fick nyförvärvet köra 90 minuter, Khalili, som de hämtade in i den rollen. Det är också, alltså, de är bra, Bayern. Alltså. Ja, det får man ändå säga. Bojanic är ju riktig stjärna nu. Alltså, han har ju verkligen fått sitt genombrott. Alltså. Men här är ju också ett lag som blir otroligt svårt att för Bayern att ersätta. För en sån här namnkunnig trupp, det är inte lätt att hitta den här typen av spelare när man säljer nu Tankovic eller Kacaniklic och Bojanic.
Djurgic försvann ju. Mm. Jag menar, för de här, det är en tidsfråga innan de här tre drar. Ja, verkligen. Verkligen. Och det är inget som finns att plocka bara hur som helst. Nej, absolut inte. Och liksom i dessa tider som det ser ut nu att alla klubbar runt om i Europa har ju liksom kämpat ekonomiskt på något sätt, men det finns ju alltid de som kan ta in externa finansiärer på ett annat sätt än vad vi i Sverige kan göra. De kommer ju ha möjlighet att betala mycket, mycket bättre löner än vad vi i Allsvenskan kommer göra kommande åren. Så att det kommer bli svårt för de här. Och nu känns det ju lite som att många av de här hemvändarna har redan kommit hem, så att säga. Sådana som har varit ganska stora namn i Europa. Det finns några av dem som är kvar ute, såklart. Men många av dem också vänt hem och visat att det funkar och sen stuckit ut igen. Men det är möjligt att vi får en lite lugnare period med hemvändningar nu. Och det är tråkigt. Ruskebus skriver att det ska bli kul att se Ludvigsson. Ja, det ska bli spännande. Jag har inte hunnit fick han någon speltid igår, Ruskebus. Jag missade om han blev inbytt. Jag misstänker att han blev det. Aha, Granqvist. Granqvist inte okay, med. Okej. Intressant. Och Ludvigsson är ju i ska vi se. I Bayern. Ja, just det, nyförvärvet från ÖIS, va? Ja, han fick 20 minuter. Ja, cool. Jo, han kom in. Ja, en kvart ungefär fick han. Ja. Ja, det är bra. Ja, de har ju alternativ, så är det ju. Men de har också en väldigt väldigt toppad startelva, så att säga. Om man kollar bänken här så är det väl Kalili som emellanåt har gjort bra, men utöver det så är det ju Rodic är ju vad Rodic är, men det är ju inte, det är ingen Tankovic eller Djurgic eller något annat, så att lite tunnare är de ju bakom, men de har en första elva som är väldigt, väldigt, väldigt bra, det får man säga. Och i Östersund så får jag väl ändå säga att jag tyckte att Kolket var spännande. Jag tyckte att han såg ganska bra ut igår, och Atakadiri, jag vet inte, han blev halvskadad igår. Men nej, det blir svårt. Det blir svårt att veta. Jag tror att Östersund kan göra det okej så länge humöret är med och det inte är alldeles för mycket stök om inte betalade löner och så vidare och så vidare. Men blir det sånt stök, då vet man aldrig vad som kan hända. Paulinho har fått mycket skit. Nej, jag har inte gett honom skit på det sättet, utan jag tycker bara att jag tror att han kommer inte bli lika framstående i det här laget som han alltid har varit i Häcken. Och det är möjligt att han... Man vet inte om han blir bättre eller sämre av det. Det är svårt att veta. Men han alltså jag vill ju... Det har ju varit en sån här stabil allsvensk spelare. Han gör sina poäng. Och jag tror att... Nu bor man ju en straff. Det gör ju mycket, som du säger, när det gäller självförtroende och sånt. Men inte på en gubbe som Paulinho, tänker jag ändå. Han har gjort så mycket mål att han... Nej, precis. Han påverkas inte så mycket av det. Utan jag tror han kommer borra ner huvudet och köra på. Och han är bra för Bayern. Jag tycker Billborn är jävligt duktig på att bygga kollektiv. Alltså det är något speciellt med Billborn som han gör riktigt bra, tycker jag. Alltså. Ja. Nej, alltså de blir spännande i Bayern, det blir de. Ja, det blir de verkligen. Och ett annat lag som ändå man måste säga att man är lite... Framförallt som man var lite överraskad när elvan kom igår, måste jag säga. Att man petar Per Karlsson och startar med Robin Tihi. Och jag frågade en polare som är bra insatt i AIK om det var att om Karlsson liksom var skadad eller om han hade känningar eller hur det var, men han visste faktiskt inte hur det låg till, så det är möjligt att han bara blir petad rakt av. Men det är lite roligt, för här ser man igen då från förra årets premiär, man ser ett mönster från Mr. Norling, att han vill liksom överraska fansen och folket som följer Allsvenskan. Ja, men lite så. Jag menar, det är ju samma sak med den här unga Abraham. Mm, exakt, det var också en gubbe jag blev chockad alltså, på. Jag tycker ju liksom det blir, alltså, säkert jätteduktig ung talang, en kille född 02, toppforward 17 år. Mm. Och har då på bänken Sig Torsson. Ja, verkligen. Stefan Silva. Nu lyckades han. Nu fick AIK en kanonstart, får man säga, för det här var också en sån match som AIK kanske fick lite mer än vad de förtjänade.
Ja, lite alltså. Showfan kom in och skrev att det var en domarskandal och det är lite Ja, intressant det där för att det precis. blev det började väl med att jag kommer inte ihåg om det var Besara. Någon var det Jo, som fick en jo, tryckare det i var. ryggen i Jo då, det var AIK Besara i, straffområde precis, som och liksom axel mot axel-ish om man trycker någon lite snett bakifrån sådär och ja, jag har inte är, sett situationen nej, ordentligt. Du är det får en se det. hård domare så kan han absolut blåsa frispark eller blåsa straff, men jag säger väl någonstans 85-15 att han inte blåser straff, 80-20 kanske. Men däremot innan 10 gjorde målet så är det ju en ganska tydlig knuff i ryggen och även om det inte är någonting som man kanske blåser för på mittplan alla gånger så vet man ju hur det funkar vid en hörna i ett straffområde om en försvarsspelare får en tryckare i ryggen så lägger de sig ofta ganska lätt och det blir i princip alltid frispark. Nu slank 10 undan och fick stå helt omarkerad och nicka in 1-0 och... Nu ser man oddsen röra sig också här på Unibet. Är det så? Helsingborg Trevligt. bara flyger upp till 2,40 nu. Okej. Man ska nog ta det lugnt med den kanske. Det är för lagen kommer nu. Ska vi köra? Vi är inne på Örebro AIK lite nu va? Ja, Precis. och Då ja, vi hoppar vi kan väl bara på. nämna det lite snabbt att jag blev väldigt imponerad av Besara. Jag tyckte han var briljant. Han Ja, gjorde ja. ett par framspelningar som var fruktansvärt Och, bra och jag precis. tror att han Jag vill kommer faktiskt bli säga att jag tror alltså att man kan, om man jobbar rätt nu med Örebro, jag tror att här man kan fynda på Örebro, för jag tror Ja. det är ett svårt lag att slå. De har många bra spelare i truppen nu. Alltså det är en bra tränare som också, som Billborn, han är duktig på, även om det tar lite tid. Ja. För nu ser man linjer i laget. Man ser Gerzic, Amin, det är Besara, Mehmeti och framförallt den här Jack Lane är ju häftig i Örebro som Ja, och ytter. Jake Larsson gjorde det mycket bra. Han var Ja. lite första halvlek såg man honom tydligen inte så mycket. Då slötittade jag lite, men jag tittade på andra halvlek. Och han var bra, måste jag säga. Så att det här tror jag blir, det är häftigt alltså. Jag var Det faktiskt inne och tittade på de oddsen man får alltså 10 gånger pengarna tror jag på Örebro mot Djurgården i nästa omgång. Och ja, vi kommer komma till det. Vi ska scrolla igenom lite odds framöver här. Men, eller jag tror nästan att vi kan göra det på en gång va? Ska se här. Ska vi se om vi kan kika på lite odds. Om vi gör... Sådär, titta. Nu är ni med. Ska vi se. Vi ska se startelvorna här också nu. Har vi. Vi kollar oddsen på Unibet och det är för att de har... vad sa vi nu? De har 98% återbetalning 2 timmar innan Ja, match. precis. Och jag har granskat det och det är riktigt bra I princip odds alla i odds man hittar jämförelse. och vi har tittat på så hittar man bäst odds på Unibet just nu. Så Precis. att jag tror att det kan vara bra. Kan vara en Johan massa. skriver till exempel att han hittar 10,50 på Örebro. Ja, du hittar 11,25 här på Unibet direkt. Så Vad att är det för odds på att Örebro? vinner mot Djurgården på onsdag borta. Jaha, 11,25. Alltså Djurgården står i 1,30 efter den matchen senast. Det är... Ja, jag tycker att Örebro gjorde det ganska bra. Jag tror att... nej, jag tror att det är kan bli ett bra spel. Kisito får chansen. Ser vi lagen nu? Jag gillar ändå de. Kisito får chansen från start nu mot sitt gamla lag. Det är lite kul. Och det vet man ju hur det brukar sluta. Det brukar ju Ja, alltid precis, sluta med att de gör precis. mål. Ja, för här är vi lite oense. Jag väljer att reka pluslinan där. Vi kan gå in och titta på den. Asian så får man, nu ska vi se här, 1,95 på Falkenberg plus 0,75. Då Ja, kanske du kan ha precis. en snabb genomgång på vad 0,75 innebär för de som inte är vana. Ja, alltså för de som vill ta lite mindre risk, jag tycker jag att det är ett hemmalag. Plus 0,75 betyder att du spelar liksom plus 0,5 halva spelet och plus 1 halva spelet. Så förlorar Falkenberg med ett mål, då får man alltså halva insatsen tillbaka. Man Exakt. förlorar inte allt, men kryssar de eller vinner,
då får man alltså 1,95 gånger insatsen. Så att nästan dubbla pengarna då. Och även då med tryggheten om att man får hälften tillbaka vid förlust. Jag tycker att det är svårt nog att vinna matcher i Allsvenskan. Och här tror jag personligen att Häcken blir lite hypade. Komma till Falkenberg, en premiär. Det är ingen walk in the park och bara trycka in och vinna med två bollar mot ett nytänt Falkenberg här liksom. Nej. Så att för den som vill självklart ha lite bättre pris så kan man även spela raka plus 0,5 som är ett kryss. Då får man nästan 2,23 för den som inte vill spela i Asian, va? Så det är bara att välja mellan dem. För det är ju samma tanke med spelet. Va? Det bygger ju på att man tror att Falkenberg är bra nog att kunna ta och få poängen. Kryss. Ja, exakt. Så att, nej, det är om Falkenberg. Sen hade vi rörde sig mycket där. Ja, nu ska vi se hur tunt det verkligen ser ut. Dem Helsingborg verkar vara. Mm. Jag var faktiskt inne på att vi satt och pratade lite här innan jag och Sagge. Och då sa Sagge att han var lite sugen på Helsingborg ändå. Och samtidigt som jag sa, ja, jag vet fan, jag känner nästan lite tvärtom. Men det är ju väldigt så här när man får lagen nu. Ja. Att nu man vet ju inte riktigt hur det är ställt i trupperna. Men när jag ser Helsingborg så här nu, startelvan. Så jag tycker ändå att det går upp i odds tycker jag ändå är lite anmärkningsvärt. De har ändå hemma och nyförvärvet ihop med Rasmus Jonsson på topp. Det är ju liksom det är ju ett radarpar som har en hel portion rutin liksom. Ja, det är det absolut. Sen är det ju tunt i backlinjen, det får man ju säga liksom. Men det är Randrup på Eriksson som ytterbackar. Sen är det ju tunt med mittbackar alltså. Det är ju riktigt tunt där alltså. Mm. Figueroa, var inte han en superettanspelare i stora delar av... Jo, precis. Precis, och nu ska han rakt igen. 29 år gammal i och för sig, så att han har ju rutin här och varit lite utomlands nu, va? Ja, kommer inte ihåg var han har varit här senast. Chile. Chile, okej. Okay. Ja. Nej, det är en lurig match. Helsingborg-Varberg får man säga. För att det är också... Det är ju... Nästan 20 punkter, va? Mm. Ja. Och just det här med att... Det är ändå liksom första matchen för Varberg i Allsvenskan och de kommer ju gå ut taggade till tänderna såklart och det bör ju Helsingborg också göra, men man vet inte. Mix inte spelklar. Jag vet faktiskt, jag tror inte att han är spelklar. Jag tror inte det. Sen kan man ju passa på och ta upp även att som alla vet har ju den här regleringen slagit i kraft och börjat gälla från 2 juli är det, va? Ja, exakt. Och att man, för de som inte har konto på Unibet så är det värt att passa på att öppna då innan 2 juli. För fram till dess så får man de här bonuserna och de har någon bonus upp till 2000 spänn tror jag. Mm. Men ni får gå in och läsa villkoren på hemsidan, men för ni som ändå vill köra lite Allsvenskan och så, passa på att utnyttja det innan 2 juli då. För känner det bara, verkligen. Man får bara ge 100 spänn eller vad det är i bonusar. Ja, exakt. Och Unibet har ju just den här återbetalningen som de har. Ja. Upp till framförallt att de höjer återbetalningen när de kommer närmare match. Och det ser man ju ganska tydligt att just nu, ja, så här pass nära, så är det ju väldigt, väldigt bra odds på Allsvenskan förhållandevis. Jag såg till exempel att Johan hade fått 1,98 på någon annan sida här på samma spel så du fick 1,95 på. Så det är klart att det går att hitta på andra sidan också. Ja, det går det. Men vi pratar väl de här main-sajterna som vi jobbar mest med liksom. Alltså, ja. Det finns alltid punkter att hämta på olika. Och det får ni ju, det är upp till er att försöka hitta de bästa oddsen självklart. Det är så det funkar. Verkligen. Men jag tror att det är väldigt, väldigt få sajter som slår Unibet på fingrarna när det gäller Allsvenskan alltså. Mm, det ser vettigt ut. Sen är det ju så att när lagen har kommit då rör sig oddsen väldigt frekvent. Ja. Det är så det funkar liksom. Så kommer det vara. Så att jag tänkte nästan, samtidigt vi pratar lite om Malmö-Mjällby här och tycker väl att det känns... Ja, nu när lagen kom, Syre. Ja. Så, alltså Malmö är ju ett ganska väntat lag med Pricha som frågetecken då liksom.
Men i övrigt så ser, alltså, liksom det är ett starkt lag med Levicki, Bachiro, Kristiansen, Antonsson och Molins. Det är rutin liksom. Och sen är det Ahmed Hodzic som går in tillsammans med Larsson, Knudsen och Nilsen. Så att Malmö ser helt okej ut tycker jag liksom. Men det som bekymrar mig lite är Elfsborg ser lite, eller förlåt, Mjällby. Jag tycker Mjällby ser lite tunna ut så här när jag ser laget. Jag saknar, alltså förra året så spelade de med renodlade ytterbackar och Lambohovssonen då är ju inte med i truppen ens. Det måste vara någon skada eller något. Och sen kör de in Agardius då från Kalmar som jag tycker är en oduglig mittback eller back överhuvudtaget. Alltså. Ja. Inte hur han lyckas ha en karriär alltså, men... Nej, det är intressant att se att de börjar med Batanero på bänken, Ogbu på bänken. Ja, precis. Men det är nog att de inte kanske har fysiken eller orken att fullfölja en match här tidigt, eller så här nu efter allt det som har varit. Ja, verkligen. Sen är det ju svårt att spela här för att det är ju tuff handikapp på MFF. Raka ettan till en, vad är det, 1,40, 1,38 eller 1,38, det tar jag, och det kan man, vill man ha högre så kan man komba det om man gillar något annat, för spela extremt tuffa minuslinjer. Jag tror att Malmö, även linan sitter minus 1,5, men man ska vara lite försiktig med sådana här tuffa linjer. Men ja, det är sagt om dagens matcher, va? Ja, lite så, det är väl det. Och tänkte att vi ska prata lite med er om lite nyförvärv, tänkte vi, som har gjorts. Nej, ska vi inte alls. Jo, nej. Jo då, vi ska det. Jag ska bara hitta dem. Den där ska vara borta. Den där ska vara borta. Ja, man måste ju nämna, det blir spännande även att se Helsingborgs Gigovic. Verkligen. Det är absolut en av de största talangerna, får man säga. Och vi har slängt upp nyförvärven här då, och vi har ju, du nämnde här att Isak Pettersson, kan börja med den, att han har i princip, eller det är officiellt klart att han inte förlänger utan att han sticker efter säsongen. Ja, precis. Allsvenskans bästa målvakt 2 år i rad har deklarerat att efter säsongen så är han klar liksom. Och kommer att hamna någonstans troligtvis ute i Europa. Inget han ville nämna någonting om nu, men lite intressant ändå liksom. Han kom från Halmstad och har blivit en väldigt stor stjärna i, inte bara i Norrköping utan i Allsvenskan överlag, en av Sveriges bästa målvakter. Och jag gillar honom skarpt just för att han är så jävla modig och duktig med fötterna. Just att målvaktsspelet har utvecklats så enormt idag, speciellt internationellt. Jag tror den killen kan lyckas riktigt bra om han hamnar i rätt miljö. Ja. Men att han går som Bosman då, det är klart att det är lite... Vi får ju aldrig veta riktigt spelet bakom såna här situationer. Nej, det är ju svårt. Och sen är det väl just i... Petterssons fall så har det väl mycket att göra med att han är så pass kort. Det är ju ett problem internationellt framförallt. Och det där är ju, det är lite samma sak med Une Larsson i Djurgården, mittback som är kort. Det är svårt att ta sig utomlands alla gånger till de ligorna man kanske tycker att man förtjänar och sådär. Det är ett problem. Jag själv har ett problem med korta målvakter. Jag tycker att det är svårt, men med det sagt så tycker jag att Isak Pettersson är... Jag tycker att han är, om inte den bästa, så i alla fall topp 2 målvakter i Allsvenskan, skulle jag säga. Ja, alltså det som gör honom till den toppmålvakten, det är ju hans spel och hans spelförståelse med fötterna. Så att han liksom är med och aktiv som en... nästan extra mittback liksom, att han sköter uppspel och de är trygga med honom i backlinjen, de kan alltid sätta den till honom. Ja, men exakt. Och det är ju ofta så målvakter som kanske inte är liksom stora som Dembo var på sin tid, att han hade kanske inte mycket, han var stor och lång och kraftig liksom. De korta, lite kortare målvakterna, de måste ha annat, de måste ha lite snabbare reflexer, vara väldigt duktiga med fötterna och sådär. Så att ja, nej, det ska bli
intressant att se hur Norrköping löser det, för att det är det har varit liksom den riktigt den sista, höll jag på att säga, trygga punkten nu sen Andreas Johansson lämnade och sådär. Så att det blir intressant, men han kommer ju stå säsongen ut och ja, det blir kul att se hur de gör med det. Sen pratade vi förra veckan om att Göteborg måste få in en mittback och det valet föll, jag vet inte om man kan säga att valet föll på Bjärsmyr, men det blev Bjärsmyr till slut. Jag tror att det blev det enklaste alternativet, ja. Rent ekonomiskt och på alla sätt och vis. Han, alltså det är ju tydligt att han inte är så intressant för andra klubbar heller. Alltså. Lite så. Jag har aldrig tyckt att Bjärsmyr har varit särskilt bra liksom. Men han är ju en god trogen IFK Göteborgare och han får chansen att komma tillbaka nu och vara med i det de bygger upp. Och det är klart man ska ge honom chansen och visa att han är nummer ett. Och det är klart att i en sån ihålig backlinje så är det ju bra att få in honom ändå med den rutin han har idag. Och nu, ja, alltså jag dock är inget stort fan av honom och det är inte lätt som sagt för Göteborg att få in en stjärnmittback så här nu tätt inpå liksom. Nej, där har vi liksom samma, det märker man om man hoppar ner två steg i listan, att Djurgården plockar in Jesper Nyholm är ett ganska tydligt tecken på att det inte är bara att plocka in stjärnbackar i det här läget. Nej, precis. Och verkligen att Djurgården går för en spelare som Nyholm. Nu hoppar vi över Axelbanan, vi kommer komma tillbaka till det, men att Djurgården signar en gubbe som Nyholm är ju anmärkningsvärt på många sätt. Lite kopplat till att Norrköping gör en av de dyraste värvningarna i Allsvenskan någonsin. Samtidigt som Djurgården har väl typ näst mest pengar i Allsvenskan och ändå blir tvungna att signa en gubbe som inte har spelat fotboll på över två år och dessutom senast kommer från AIK. Jag tycker ju att det är så jävla intressant med just allsvenskan och svensk fotboll. Alltså tittar man, Nyholm gjorde succé i Superettan med Dalkurd och sen hamnar i AIK och börjar riktigt förbannat bra där. Alltså, ja. Han visar att han är under stark utveckling. Och jag kände själv när jag såg honom, fan vilken duktig lirare alltså. Ja, jag kommer ihåg hur förbannad det var första 2-3 matcherna på att Djurgården inte tog. Du har pratat om honom till Djurgården redan då. Men att Gnaget liksom hann före och få ytterligare en klass mitt back var min tanke. Och sen då så råkar han ut för det han gör och har haft en oerhört tuff resa tillbaka med mycket skit inblandat. Ja, han har opererats 14 gånger för det där benbrottet. Men det jag vill komma fram till då är att nu när han i alla fall är så någorlunda frisk som möjligt och hoppas kunna göra en comeback, så har han fått rehabba med AIK. Men de har gjort klart och tydligt liksom att han inte får förnyat kontrakt. De har varit bra med honom och ställt upp med rehab och så vidare. Men hur det kan bli på det sättet att han liksom då får ett förslag av Djurgården. Alltså, till alla haters och till alla som har diskuterat det här. Jag tycker personligen att det är helt rätt när en klubb kommer med ett lämpligt bra förslag. Det är klart att de har tagit hänsyn till skadan i kontraktet och har gjort någon slags prestationsbaserad variant. Ja, de har skrivit ett kontrakt på 1,5 år som är väldigt prestationsbaserat. Ja, om de kan bryta om ett halvår om det är så att det inte funkar. Precis. Men det gör ju också garanterat att han har i alla fall en viss garanterad inkomst. Ja, såklart. Som gör att han kan slappna av och kan fokusera på sin ett år framåt här och se om det kommer funka. Ja, lite så. Och det menar jag liksom att där får AIK ta sig själva i kragen liksom, att man visar att man liksom okej, kör rehaben här och sen är vi klara med det ungefär. Alltså det är konstigt ändå tycker jag. Ja, alltså grejen är så här att jag de hade kunnat ge honom ett år liknande kontrakt liksom och så får han köra på liksom. Ja, egentligen, alltså så här, jag tycker att Gnaget har varit ganska, jag vet inte om jag tycker om det eller inte tycker om det, att de är ganska hårda på det sättet med sina spelare så där, att de inte är särskilt sentimentala, och jag tror att det är, i grund och botten är det nog ganska bra, men det gör ju också att man kanske inte riktigt skapar de här relationerna till spelare
som man kanske vill. Och det menar jag att just att de har ju ganska tydligt gått ut nu med att de, som det verkar, inte kommer förlänga med Per Karlsson. Och då är det också så här, om Per Karlsson fortsätter att vara så bra, nu tycker jag att han har gått ner sig lite, men är fortfarande absolut en liksom jättebra allsvensk mittback. Men om han fortsätter att spela, fortsätter att träna, fortsätter att hålla sig fit, då förstår jag inte hur man i AIK-led inte tänker sig, fan, vi får utvärdera i sommar och kanske förlänga med ett år och låta honom vara kvar tills han är klar på något sätt. Utan de släpper honom, och de har gjort så med flera spelare som jag tycker är lite annorlunda. Och det är ju det här bakom kulisserna, alltså det är det som jag har svårt för, att vi fans inte alltid får ta del av det som verkligen sker och händer, va? Utan det ska se så jävla liksom propert ut. Man pratar om passion, man pratar om kärlek för klubbmärke, men mycket av det där är skitsnack, alltså. Det är, de sitter innanför de där korridorerna och pratar siffror och är stenhårda, va? Jag gillar inte den här, att jag tycker ändå man ska vara öppen med hur det är, ha lite tuffare attityd med hur det egentligen är, och inte prata om kärlek för en klubb när det egentligen inte finns så mycket kärlek, va? Ja, det blir ju lite så, det är lite just att jag såg att, om det var Henok Goitom, de gick ut efteråt och sa att det är tråkigt att han får väl göra som han vill, men det är tråkigt att se att han går till en rival och bla bla bla. Att Nyholm har gjort noll fel här, det kan jag liksom, jag tycker inte att han har gjort något fel överhuvudtaget i det läget, för här känns det lite som att han, som du säger, hade kunnat fått samma möjlighet i AIK som han nu har fått i Djurgården. Och det blir lite, ja, det blir lite konstigt, och samtidigt som jag tycker att så här, jag tycker att den här värvningen är smart på det sättet att det kostar oss inte särskilt mycket. Det kan slå igenom bra. Kommer han upp i liksom 95% av den kapaciteten han var på när han blev skadad, då är han en jättebra allsvensk mittback och är fortfarande förhållandevis ung, han är 26. Jag tror inte att liksom grundresultatet tror jag inte att bli tillräckligt bra just för att han kom från AIK. Det är många i Djurgårdsled och fans och supportrar som blir arga och blir förbannade och tycker att det är onödigt. Och jag är lite likadan. Jag hade tyckt att skulle liksom ett lag som Örebro plocka in den här gubben, eller Göteborg som har, eller vad som helst, ett lag som inte har någon koppling till AIK, så hade jag tyckt att det var en jättesmart värvning. Men jag tycker inte att Djurgården behöver göra det här. Ja, nu är det gjort, och det är väl bara att hålla tummarna. Jag tycker det är häftigt ändå, Syre. Alltså det är ju, trots, det måste ju ändå vara så att Djurgårdens läkare har granskat honom hyfsat i alla fall. Alltså. Ja, såklart. Alltså det är inte så att killen har legat på latsidan. Han är nog redo. Sen får man ju, återstår det ju att se vad som händer när intensiteten ökar, hur kraftfullt, hur benet orkar och så vidare. Ja. Men du vet, man har sett värre grejer, alltså. Det går att komma tillbaka och nej, men, det men återstår just att se. För en billig investering mot vad det kan blomma ut till, alltså. Det är häftigt, tycker jag. Och jag tror kanske att det här kan ha lite med Bosses ego att göra också. Ja, på precis, något sätt prestige, att han vill tåla till AIK och visa så här, vi kan ta en av era gubbar som ni har ratat och han kommer bli en toppback. Lite så. Det spelar in, det stämmer. Det är möjligt att det är så. Sen är det just det som jag reagerar på också, att man gick ut i Djurgården och sa att man tog in honom för att Abrahamsson är skadad 4-6 veckor, samtidigt som man tar in en gubbe som inte kommer kunna spela på en månad minst. Det blir ju konstigt. Lite så. Slasklat skriver här, varför ska man skriva kontrakt med någon som man inte avser att spela? Men jag tänker så här, att AIK, om AIK tror att han kan komma upp i den nivån som han hade, då går han absolut in och skulle kunna bli en ersättare till Per Karlsson framöver. Jag tror inte att det är liksom, jag vet inte. De tror väl helt enkelt inte på honom, samtidigt som Djurgården kanske gör det, eller inte hade några andra alternativ. Vi får väl se hur det utvecklar sig. Då hoppar vi vidare till den sista och den framförallt absolut största värvningen den här veckan som har varit. Att Norrköping skriver kontrakt med Haksabanovic. Det var ju lite utav en chock, får man ändå säga. Det har ju gått ut här att det blir en av de dyraste värvningarna i Allsvenskan någonsin. Och jag personligen tycker ju att det är väldigt konstigt att man ser... Man permitterar trupp och lagledare och personal
och låter någon annan betala stora delar av de lönerna samtidigt som man tar in en av de dyraste spelarna allsvenskan någonsin. Jag får inte det att gå ihop. Får du det, Saga? Du tänker på Haksabanovic nu, eller? Ja. Nej, men just att man permitterar spelare och låter staten betala stora delar av lönerna samtidigt som man gör en sån här värvning. Det blir ju konstigt, för att det här med permitteringen ska ju granskas. Det man har fått i, för de som inte vet hur det funkar, att man, när man blir permitterad så får man går ner i lön mot att man går ner och jobbar lite mindre. Och många allsvenska lag har gjort det här, och det är väl inte konstigt i sig om man inte har några pengar. Och sen ska det här granskas, och så ska man se om man tillräckligt själv, då får man de pengarna av staten sen. Ja, man får dem ju. Man får pengarna. Ja, exakt. Men de drar tillbaka dem i värsta fall om det är så att det skiter sig. De granskar ju alla. Ja. Men jag tror att de flesta kommer, alltså de flesta som har blivit beviljade, det görs ju en snabb granskning vid första skedet liksom, så att det ser, så att de klarar av alla frågor och allt det här och så. Jag tror att det kommer de undan med, men sen kommer då den här värvningen som du säger. Ja, det är det som blir så konstigt då. Att kunna göra en sån värvning mitt i den här turbulensen, det är återigen, vi får liksom, alltså planen är ju ganska klar. Ja, alltså, så är det ju. Att köpa, han ska spela ett år och sen säljas. Summan, är det 20 mil? Eller de pratar om det, att det är någonstans där. Men det är också, det är som sagt, det är ju som du säger, det är extremt svårt att veta hur det här ligger till. Och det kan ju vara så att man har en jättedeal med West Ham till exempel, att de får 50% av en vidareförsäljning till exempel, och att de betalar 8 miljoner nu eller någonting sånt istället. Och det finns ju jättemånga olika deals man kan göra, men det som har kommit ut är ju att det är ganska dyrt, och det är det jag blir så förvånad över. Och det är det här som återigen de tystar ner, man får liksom inte veta detaljerna riktigt. Nej. Men det IFKs plan är, den är ganska glasklar. Alltså. Låt Haksabanovic spela 90 minuter så länge han är frisk. Och hoppas han sprutar in mål och dominerar. Och sen vill de få iväg honom för 50-60 miljoner. Ja, verkligen. Det är vad jag tror att IFK drömmer om när det gäller just Haksabanovic. Han kommer vara kvar hela det här året såklart. Med tanke på det här med corona och allting. Mm. Och kanske faktiskt gör han succé, så kanske redan till nästa år är han redo för att dra för en stor summa. Ja, det tror jag också. Och Marre skriver här att det känns lite som att de har gjort en liknande deal som när Källström kom till Djurgården. Och det där är skillnaden, är ju att de har ju, det är det som gör det så krångligt också. Att de har ju stramat åt det här väldigt, väldigt mycket. Officiellt i alla fall. Att man inte får ta in externa finansiärer till värvningar och sånt. För annars hade ju inte det varit något problem. Om jag hade haft liksom 20 miljoner att lägga och tyckte om Norrköping, så hade jag kanske köpt Haksabanovic och sen hoppas att han ruschar och så får man in 50 miljoner sen. Det är inga större problem så. Men så funkar det ju inte längre riktigt i svensk fotboll. Nej. Men de försöker ju, de kommer ju undan det här och de gör ju fullösningar på olika sätt. Just. Så att det är klart att det är någonting sånt, men det sticker ju lite i ögonen på övriga fotbollssverige kan jag tycka, när alla andra kämpar med ekonomin och samtidigt gör Norrköping. Framförallt ett Norrköping som har varit ganska kritiserat för att de inte öppnar plånboken tidigare också. Så helt plötsligt exploderar man lite här på något sätt och plockar in en av de dyraste värvningarna någonsin. Med det sagt så tycker jag liksom, jag tror att det är en bra ekonomisk grej för Norrköping i grund och botten, utan att veta liksom exakta kontraktet och hur det ser ut. Men jag tror att oavsett hur mycket de har köpt honom för, så tror jag att så länge ingenting oväntat händer, att han skadar sig eller någonting annat, så kommer de att sälja mer pengar på honom. Ja, men lite som du skriver, Marre, så där är det ju absolut. Och mycket, det är ju samma sak det Bayern gjorde med Hamad. När de värvade Hamad så hade Hamad själv typ 50% av övergångssumman skulle han få i fickan när han drog. Och det är mycket sånt där som går att göra. Liksom. Så att... Ja, men det sista där som MPNG skriver, det håller jag med om helt. Det är det som också är intressant. Alltså, chefen i Peking kan man säga, Hunt, och han är ju en stenhård affärsman som hanterar media efter den här skandalen då med personal innan coronan där. De hade ju Jedda. Ja, exakt. Vart jättemycket skriverier, men han är stenhård, gubben. Han slaktar allt som kommer hans väg liksom. Och här tror jag de har gjort någonting som ska gynna IFK
Ja. Om ett år, ett och ett halvt år. Så är det, absolut. Och sen får vi se hur det löser sig, men att det är liksom en bra värvning tror jag. Dels ekonomiskt så tror jag att de kommer komma undan med det. Och framförallt kvalitetsmässigt så är det ju en jätteduktig spelare. Men det är just hur det sticker i ögonen, hur det ser ut utåt. Så det är väl lite sådär, ja, jag vet inte. Man har lite svårt att ta det samtidigt som ens egna lag går och plockar en gubbe som inte har spelat fotboll på 2,5 år. Det blir lite sådär kontrasterna när jag vet att vi har lika mycket pengar som Norrköping, så blir det lite konstigt. Precis. Och då vet jag inte om det är så att Bosse liksom håller, fortfarande Bosse och Henke håller stenhårt i pengarna och är livrädda. Eller om det är så att Norrköping bara blåser på och håller tummarna. Det är svårt att veta. Det visar sig liksom. Men det kommer ju hända lite saker. Nu stängde ju fönstret här idag och det öppnar väl igen den 15 juli tror jag. Så att det kommer väl inte bli så mycket nyförvärv nästa vecka såklart. Ja, men okej, det stängde nu eller? Jag tror att det är så. Jag har för dålig koll. Jag har googlat och hittat. Och sen öppnas det igen eller vad? Det kommer ju något extra insatt här. Så att jag vet inte exakt hur det funkar. Ja, men ja, det är där man pratar om att gubbar som Tankovic och de kan ryka. Ja. Inför de nya säsongerna ute i Europa. Ja, exakt. Så att vi får väl se vad som händer. Det kommer ju onekligen hända saker i den här ligan. Folk som sticker och folk som kommer till och sådär. Slime West, tickar 0-0 länge. Ja, men det har du rätt i. Det kan faktiskt vara så. Alla förväntar sig liksom, eller många förväntar sig att Malmö ska vinna med 3 bollar och det ska stå 3-0 i halvtid. Men här, Mjällby vet man ju, de kommer inte anfalla så mycket. Men de har Moro på topp som kan spida ifrån. Men sen missar han väl frilägen Moro. Har du sett, Sagge, vad Helsingborg står i nu? 2,68. Ja, precis. Det har blivit, ja. Men det har ju med startelvan att göra. Ja. Alltså, nu kunde jag för lite om status på Helsingborg. Mm. Men det är ju intressant, för den ska vi nog prata lite mer om här nu, tycker jag, någon minut. Ja, när man absolut tittar på den här line-upen så börjar oddsen bli korrekta. Om man säger så här att det som jag gillar med Helsingborg, som ska bli kul att kolla på idag, det är Van den Hurk och Rasmus Jönsson. Mm. Men tittar man i övrigt så är ju det här, förutom, alltså Gigovic i all ära, men det är fortfarande en ung talang. Ja, det är alltså det är konstigt att, som sagt, som du säger, han gjorde det jättebra förra året, men att han ska gå ut och liksom dominera och vara någon form av fadersfigur, höll jag på att säga, men var liksom, ja, den som för Helsingborg framåt, det är ju en helt precis annan grej. Det har ju du alltså, i övrigt har du då liksom, det är helt sjukt alltså, ett fyrmanna mittfält där den äldsta är född 98. Ja. Det är ju magiskt, eller, och sen har du en mittback, så att de startar sen med har sig de, också. De har ju en, ja, de ytterbackarna har ju rutin. Adam Eriksson och Randrup. Men det är ju tunt såklart. Det här är ju en jättejämn match. Alltså, så jag tror nog att man ska vara lite försiktig. Just, de har ändå hemmaplan. Och kommer sälja sig dyrt. Och möter Varberg. Ja. Så att det blir intressant. Men man kan väl säga så här. Det känns väl som att det blir en extremt tajt och målsnål match. Verkligen. Det brukar bli så när det är en premiäromgång. De är nöjda med varsin pinne liksom. Vi ska göra så här en snabbis. Vi ska ta, nu ska vi se här, där och... Nej, Malmö kan aldrig bli som City. Det var ingen, jag tycker inte den jämförelsen var helt korrekt liksom. Alltså, man kan prata om Malmö som Sveriges City möjligtvis, men det är ett helt annat fotbollstänk. De har ju inte ens möjligheten att värva de bästa spelarna ens som City gör på löpande band. Alltså, här är ju många av de bästa. Det finns ju många spelare i Allsvenskan, om man säger så, Syre, som skulle gå in i startelvan i Malmö. Oh ja. Alltså, eller var minst lika bra som de som är i Malmö. Ja, sen vet man ju inte. Det är svårt att boka en elva i det där laget. Det är ju så det blir. Ja. Utan de studsar ju runt och de har precis en jämn och hög bredd. Så att... Nej, på tal om Malmös bredd så kom det ju uppgifter här att Bonke Innocent kom för sent i träning och petas ur matchtruppen. Vad säger du om det lite snabbt, Sagge? Ja, vad är det för nivå på något sätt? Jag tycker att dels så tycker jag att det inte bara minus till Bonke, nu kan jag inte vid detaljerna va, men att på den nivån
missa en träning och komma för sent och inte ha skäl nog, och John Dahl Tomasson då markerar tydligt med att plocka bort honom från truppen helt. Det är också så här, vad inger det för förtroende? En tränare som först ska belöna Bonke, ja, och spela från start till att liksom rata han helt. Alltså vad har det varit för kommunikation däremellan, och hur har Bonke, ja, och hur ska det läcka ut i media efter liksom direkt också? Det är det jag tycker är väldigt konstigt. Och det talar väl en del om att jag tror att han har det lite kämpigt, Tomasson, med sin trupp redan nu. Att det är många spelare, många viljor och folk som inte riktigt får som de gör. Då kanske de ringer till Fotbollskanalen eller Expressen eller Aftonbladet och läcker lite och glappar lite. Och det kan gå snabbt då utför. Och rent, det är ju, alltså, kolla nu också här med kvarten kvar. Liksom. MFF NO43. Wow. Alltså vi pratar MFF mot Lilla Mjällby på hemmaplan. Visst, utan publik, men vad fan... Alltså, ja, det är ju jävligt intressant av ett lag som står i, vad fan stod de med att vinna allsvenskan? 2-25 eller? Ja. Exakt. Så ja. Det gäller att vara jävligt påläst när det gäller trupperna och lagen. Man ser också Helsingborg här nu. Nu är det en rak nollboll alltså. Mm. Det kommer alltså mycket pengar på Varberg. Och det är jätteintressant tycker jag, för att det är svårt även för oss som har kunskap att bara gå ut och reka klara idéer så här i inledningsomgångarna. Vi har ju med drabbats på grund av att fotbollen inte har... Ja, verkligen. Verkligen. Så att det är ju färskvara. Ja. Och den här reaktionen med Helsingborg Varberg, den är ju jätteintressant, för att här kunde man ju ha fyndat oddsmässigt på Varberg. Om man förstod det här, liksom, nästan, jag ska inte säga ett rent juniorlag, men vad fan, det är ju inte långt, och så vi pratar ju ändå allsvenskan liksom. Mm. Att kasta ut 8 stycken 20-åringar, det är ju lite att ta i snitt liksom. Ja, och sen vi hoppar vidare till en annan uppgift som kom idag, att domaren Martin Strömbergsson, heter han väl va? Ja, det heter han. Ja, att han har blivit avstängd tills vidare för att han... enligt honom själv skämtade lite med Keita. Det här är det sjukaste jag någonsin hört, och dessutom den domaren. Ja. Vet, jag har, när jag såg honom, jag har tyckt att... Jag har extremt svårt för honom. Han är lite narcissistisk tror jag. Alltså, ja, man har sett exakt. När spelare har gått upp för att ta en diskussion. Ja, att det inte går, att det är helt omöjligt. Nej, det går inte. Han blir rabiat. Han blir helt direkt så här galen alltså. Ja, och det har jag sagt 1000 gånger. Att det spelar ingen roll hur bra eller dålig en domare är. Men alla domare som i alla fall kan ta en diskussion. Det hör man ju så fort man pratar med en spelare, så säger de, ja men honom går inte att prata med, han är katastrof. Eller, ja men man kan prata och garva och skämta lite med honom, då är det lugnt. Och att inte ha den fingertoppkänslan och liksom inte kunna ta diskussioner med spelare, det är ju liksom, det är pinsamt bara. Och om det här stämmer så är det ju... Alltså en åsna, alltså så som han har uttryckt sig. Ja, och det spelar ingen roll vad han menar eller vad han gör. Man säger ju inte sådär till en spelare oavsett vad. Det är liksom... men också det intressanta är, varför läcker det nu liksom? Ja, det är ju Keita som gick ut och sa det i en podd som de har spelat in i Östersund. Och det är ju kul också att... Vad heter han, domarbasen, gamla domaren där som Öglen Portfan heter. Strunt samma, han som är domarbas i alla fall, han gick ut och sa att det är tråkigt att Keita inte har gått ut och sagt det här innan. Varför går han inte ut och säger att det är väl tråkigt att mina domare inte har tagit upp det innan? För det här har ju uppenbarligen varit en stor grej. Strömbergsson har ju efteråt, så tog de in Keita i omklädningsrummet och bad om ursäkt. Och han har ju gjort det han kan liksom. Sen att han gjorde bort sig till en början, det är ju som det är. Och även i matchen efter när han dömde honom så gick han fram till honom och bad om ursäkt för det han hade sagt. Så att han har ju uppenbarligen gått runt och tänkt på det här. Stefan Johansson, tack. Då hade ju han hade kunnat ta upp det här själv med sin chef på domar, som är domarbas, och säga att det här har hänt, nu får du ta ställning till det här liksom. Istället att försöka sopa under mattan och sen kommer ut ett halvår senare, ett år senare. Det är jättemärkligt alltså. Väldigt konstigt. Men ändå bra att det liksom kommer ut, tycker jag. Ja. Bra att han fålas dit lite, för han har ju tydligen då bett om ursäkt för att han uttryckte sig så.
Ja, flera gånger. Mycket Och det tydligen. är ju inte klokt heller. Hur fan kunde du från start uttrycka det exakt så? Det är ju vansinnigt alltså i dessa tider. Ja, och han påstår att det är någon grej som har sagt i Gävle och bla bla bla. Att gå tillbaka till målet så kastar de bananer på dig. Ja, jag vet ju inte. Nu har jag inte varit i Gävle jätteofta, men jag har aldrig hört någonting liknande i alla fall. Nej, fan, Så att... det där är ju en internationell grej som man har debatterat mycket om, även internationellt, det här Ja, med och bananer. som djurgårdare har man ju blivit... När Dembo stod i mål fick han ju bananer på sig var och Ja, varannan match i det här perioder. apljuden de gör, va? Ja, exakt. Alltså. Nej, det är verkligen... nej, det är sån här skit. Och framförallt, det är ju skönt inom citationstecken då, tycker jag, att det är som en... Att det drabbar en domare som jag faktiskt inte liksom från början tyckte om, som jag tyckte var jävligt störig. Och jag kände, just som du säger, att det är möjligt att han dömde okej i många matcher, men han... Man kan inte göra så som domare och inte ta några diskussioner och bara liksom tagga utåt varje gång. Jag tycker det är värdelöst. Ett värdelöst beteende som domare. Ja, visst, visst, visst. Sen är det inte full omgång onsdag, torsdag. Jo, vi kan göra så att... Och då är vi ju, det är ju homegamet då, så att vi kan ju tugga, vi skulle ju kunna kanske göra något, för det är kul att tugga här omgång för omgång nu. Jag har ju faktiskt... Jag kommer dyka in på onsdag efter att Djurgården har spelat sin match. Jag tajmade in den lite sent, men jag har slängt upp den på skärmen Är här. det på onsdag eller? Ja, Djurgården spelar på onsdag. Både Djurgården, eller alla, Djurgården, AIK och Hammarby, alla Stockholmslag spelar. Fina matcher. AIK-Norrköping, riktigt fin match. Riktigt fina matcher. Så Sen har vi att... 18, då har vi 5 matcher. Yes. Och Så att sen har vi... onsdag, torsdag kommer det bli och sen rullar vi vidare till omgång tre och då har vi... Ja, men vi kastar ju in sändningen. Måndagen kommer ju vara permanent. Exakt. Och sen är det möjligt att det dyker in någonting någon gång ibland. Lite Ja, extra precis. och... Så Ja. får ni väl fortsätta. Jag tror att ni som inte har reggat i fantasyn, om ni har ett lag redan, så kan ni regga er där också. Jag har ju redan gjort bort mig, så att mig kan ni räkna bort från toppstriden känns det som. Men... ni andra kan ju vara med och tävla. Jättefina odds ni kan läsa på hemsidan där ni får lite... Eller på Facebook och i vår Discord så skriver vi om vad för extrapris vi har. Bland annat den tröjan som... Sagge, du får nästan visa upp den igen. Den tröjan du har på dig. Ja, nu Den ska vi ingår i visa. priset. Nu ska vi visa giganten här, gubbar. Kolla nu. Fy fan, vilka grejer. Vi gör så här, gör vi. Så här gör vi. Så här gör vi. Det här blir bra, va? Ja, du får ställa dig lite upp. Lite grann, sådär ja. Mycket, mycket Number läcker. 16. Nummer Exakt. 16, gubbar. Här har ni Exakt. giganten. Den gamla stortalangen. Den Exakt. gamla stortalangen. Han var så jävla vass, så jag tog på mig nummer 16, ja. För fan, alltså. Så att, nej, gå in och kolla och som sagt, vi kommer streama lite poker igen på onsdag och då kommer vi också prata lite fotboll, såklart. Ja, Nobadino säger att jag en vecka gör inget, jag ska sätta span på Timman. Ja, Timman sa att han kom in och gnällde till mig för att han hade satt fel kapten först och det blev något fel och sen helt plötsligt sa han, fan, oj, jag hade missat att ändra, jag hade jättemycket tur istället. Ja, det är som vanligt. Det är som vanligt när man är uppe mot Timman. Men nej, nu är det 10 minuter till avspark Ja, här. precis. Vi ska sträcka på benen och sen dra på det här förbannade nya Dplay-grejen här. Det måste vi Exakt lösa. så. Och Lycka till med spelen, gubbar. ja, och in och kika, så. skriv i våra kanaler om ni undrar någonting och tycker att vi ska ta upp någonting till nästa vecka eller något sånt där så hörs vi i veckan helt enkelt. Härlig content. Grymt. Tomten också. Ha det bra. Fint. Lycka till, gubbar. Hej på er.